Hej och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag ska jag berätta för er exakt varför Virgil van Dijk är värd 837 miljoner kronor som Liverpool valt att spendera på mittbacken. För det första kan jag hålla med om att det är en eh, sjuk summa. Det är en summa som man kanske inte trodde skulle förekomma. Och om den skulle förekommit så kanske det inte var i dagsskedet. För att det är väldigt mycket pengar och det är inte så mycket pengar vi är vana att se spenderas på en spelare och framförallt inte en mittback som kanske inte ens är världens bästa mittback. Men det jag är beredd att hålla med om är att det är en fullkomligt rimlig summa. Det är pengar som faktiskt fan Dyke är värd och det ska jag berätta varför. Bara för att förtydliga, han kostar alltså 837 miljoner kronor för Liverpool. Det är rekordvärvning, han är världens dyraste försvarare. Och det är väldigt mycket pengar. Men det finns flera anledningar till varför det ser ut som det gör. För det första så hade Van Dyke ett kontrakt med Southampton till år 2023. Det är alltså ett femårskontrakt som Van Dyke satt på och därför så kunde Southampton typ kräva exakt vad de ville. De kunde säga vi vill ha så här mycket pengar om ni inte spenderar här, ja då säljer vi inte. Vi har ändå ett femårskontrakt så han blir kvar här. Så Southampton har egentligen inget skäl till att sälja. Deras skäl skulle väl vara att van Dijk inte presterar bra, att han inte är något bra för klubben längre för att han inte vill vara kvar. Men då han sitter ju egentligen på ett femårskontrakt. Han har valt själv att skriva på det här kontraktet. Han ska vara professionell och följa det här kontraktet med Southampton. Och han är ju deras stora spelare. Och det är ju egentligen bara negativt för Southampton att sälja van Dijk i och med att han är deras bästa spelare och en väldigt viktig spelare om man faktiskt är i form och eh, i själva betydelsen för laget att ha en sån stor spelare speciellt med Southampton som nu riskerar att åka ur för att de har sålt sin bästa spelare för 837 miljoner kronor. Eh, grejen är att de kan ju få in pengar för Dijk, -like. de får ju in mycket pengar som man kan spendera på andra spelare nu i januarifönstret men vi får se vad de gör med de pengarna. Det jag vill förtydliga är dock att eh, Van Dijk är värd 837 miljoner kronor för Liverpool och jag skulle nog säga att Liverpool det är den enda klubben han skulle vara värd 837 miljoner kronor för. Om vi hade sett till exempel Manchester United gå och betala för en försvarare så hade de ju aldrig betalat 837 miljoner kronor för Van Dijk till exempel. De hade väl högst betalat ungefär 500 miljoner kronor kan jag tänka mig. Men i och med hur Liverpools situation ser ut, i och med att deras försvar är så utpekat som den svaga länket och att de är i så desperat behov av en försvarare, speciellt en mittback, en ledare. Egentligen en mittback som innehar alla egenskaper som Frigil Van Dijk har, så blir det så tydligt. Många har pekat ut att Liverpool behöver en bra mittback, eh, möjligtvis en bättre målvakt, kanske en defensiv mittfältare från att bli det bästa laget i Premier League. Och om man då faktiskt behöver den här sortens spelare, om man behöver slänga ut de här pengarna för att få, få möjligheten till att vinna troféer, så är det enligt mitt tycke värt. Precis som Jimmy Kerrger sa, en före detta Liverpool-spelare som spelat otroligt länge i klubben, som växte upp i Liverpool och som kan klubben utan till. Han sa så här, Van Dijk är värd varenda krona om man hjälper Liverpool att vinna titlar. Det är så jag resonerar också och jag tror det är så Liverpool resonerar också. För de vill vinna titlar, det är deras ambitioner. Men sanningen är att de har inte vunnit en ligatitel sedan 1990 och då behöver något förändras. Det är inte bara så att man har värvat en försvarare, en av världens bästa försvarare, många säger att han är Premier Leagues bästa försvarare men han har kanske inte testats på den här högsta nivån än. Men en sp spelare med mycket pot potential som egentligen ska vara i sitt livsform nu. Han är 26 år, ska bli 27 och det är då man ska vara som bäst kanske. Men en mittback brukar man säga blir bara bättre i åldern så det kan vara en bra investering. Men man ska komma ihåg att Van Dijk avslog chanserna från att gå till Manchester City och i och med det få en, pri en i princip gratis Premier League-titel eftersom de är just nu 15 poäng framför Manchester United i ligatabellen. Så han kunde gått dit, han kunde vunnit Premier League, han skulle haft en god chans att vinna eh, Champions League med Manchester City och han skulle ha massa bra spelare runt sig. Han skulle inte bli lika utsatt om man till exempel gjorde en dålig match för att de har massa bra mittbackar. Han har ju Kyle Walker bredvid sig, som skulle kosta ungefär lika mycket. Eftersom Manchester City, de var ju beredda att betala lite över 600 miljoner kronor, nästan 700 miljoner kronor för van Dijk. Och i och med att han var på väg dit så kände Liverpool en brottska genom att få igenom den här affären och därför la ett överpris för att få till övergången. Det jag försöker säga är att Van Dijk kunde gå till Manchester City, haft det mycket enklare, vunnit Premier League men han väljer utmaningen, han vill gå till Liverpool. Han vill bli den här ledaren, han vill bli stora frontfiguren för det här försvaret och bli den här självklara spelaren, ledaren som var vägen till framgång. Och det, att han har den här viljan för att gå till Liverpool, är otroligt viktigt. Och det är också en aspekt som jag tänker på när jag tänker på om han är värd den här summan. Det första han säger i Liverpool är såklart att jag vill vinna titlar med klubben. Och det är ju ungefär vad varenda spelare säger när de skri skriver på för klubben Men jag har en känsla av att det här är på riktigt. Det är vad klubben ingjutit i honom. Det här är faktiskt varför vi har värvat dig. Du ska få oss att vinna titlar. För precis som Jamie Carragher säger, om Liverpool börjar vinna titlar, något som de inte gjort på otroligt länge, deras senaste titel var 2012 när de vann ligacupen, alltså ligacupen, det är ju ingenting. Då är det, den här övergången värd varenda krona, för då har han fått Liverpool på rätt väg igen. Men som sagt, den här summan den är otroligt hög, det är en summa som så får många att blunda. Om vi till exempel jämför lite. När Raheem Sterling gick från Liverpool till Manchester City för 500 miljoner kronor kunde folk inte tro sina ögon. Och det ser ju lite hur marknaden har utvecklats genom åren. Förra sommaren såg vi Paul Pogba gå till Manchester United för en miljard kronor. Och folk kunde inte tro sina ögon. Det här var en summa som skulle förändra hela marknaden. Kort därefter, som sagt, har vi sett Neymar gå för mer än det dubbla och Mbappé och många säger att Pogba-övergången är anledningen till att det ser ut som det gör idag. Och det är troligtvis varför det ser ut som det gör idag. När Manchester United valde att betala en miljard för Pogba. Men det skulle se ut så här förr eller senare. Det var, det var inget konstigt. Sånt här skulle hända. Det kanske kom lite tidigare än tänkt. Men sanningen är att det skulle se ut så här någon dag med pengarna som finns i världsfotbollen och i speciellt Manchester United. Och bara med tanken på att Manchester United faktiskt tjänat in nästan alla pengar på Pogba-övergången bara i försäljningar av eh, hans eh, matchtröja visar hur stor betydelse en sån här värmning kan ha. Och det är lite en sån betydelse och eh, effekt som jag tror Liverpool är ute efter också. Så det jag försöker säga är att första störningen gick till Manchester City, folk kunde tro sina ögon. Pogba gick för en miljard, en summa som idag titta på och titta på Pogbas värde och vi kan säga att det är en väldigt bra övergång för United. Precis som Mourinho sa när han värvade Pogba. att det här är en summa som vi om några år kommer kolla, komma tillbaks, kolla tillbaks på och se han var verkligen värd de här pengarna. För nu har marknaden verkligen ändrats och vi ser van Dijk nästan gå för samma pris som Pogba. en av världens lovande och bästa mittfältare. Men jag vill också säga det att jag tror också för Gil van Dijk är värd pengarna på så sätt att jag tror Van Dijk är mer värd 837 miljoner kronor för Liverpool än vad till exempel världens näst försvarare är Kyle Walker 541 miljoner kronor för Manchester City. Jag skulle säga att Van Dijk har en mer, större betydelse för ett klubblag som Liverpool, Manchester City. Eh, eller Kyle Walker för Manchester City då. Då kan ju folk självklart säga att Kyle Walker han är ändå inte värd 541 miljoner kronor men det är ju nästan ingen som är värd pengarna som spenderas på dem längre. Jag tänker på Dembele som gick för 1,5 miljarder eller någonting till Barcelona i somras. Är, är han verkligen värd 1,5 miljarder? Jag vet inte riktigt. Vi ser Coutinho snart lämna Liverpool troligtvis i sommar men kanske i januari till Barcelona för en summa runt 1,5 miljarder också. Det är väl lite så Liverpool tänker också. De säljer van Dijk, eller de köper in van Dijk, och de kanske finansierar det med att eh, Coutinho säljs antingen i sommar eller nu i januari. Jag tänker också lite på Financial Fair Play, vad de gör i den här frågan. För summorna kommer bara öka och öka om de inte faktiskt agerar och gör någonting. Och hur klubbar kommer undan med sådana här stora värvningar. Jag tänker på PSG när de värvar Neymar. De lånar in en Bappe för att sen köpa loss nästa sommar för att komma undan Financial Fair Play och straff. Financial Fair, financial fair Play måste bli mycket hårdare med sina straff. Sådana här övergångar ska egentligen inte kunna ske och de kommer bara stiga och stiga i, uh, i värde, alltså sp spelarna. Så uh, om de inte ändrar på det här. Och uh, jag har svårt att se att de ska ändra på det som det ser ut just nu. Den här övergången är också viktig och betydelsefull för Liverpool på så sätt att de alltid har värvat spelare som är lite sämre än vad de behöver. Uh, jag tänker på i förra sommaren, inte sommaren som nyss var utan sommaren innan, när Liverpool behövde en ny mittback då också. De tittar på vad det finns på marknaden och som ser Ragnar Klavan. En 30-årig Estländsk mittback i mittenlaget i Tyskland och de säger att ja, han kan ju vara ett bra fjärde hans val för oss. Precis bakom Matti Matti som är våra förstahandsbackar. Och det är det här tankesättet som Liverpool har fastnat i. De har värvat in den fjärde bästa mittbacken istället för att värva in en mittback som skulle vara bättre än allihopa. Och det är det problemet som Liverpool har haft vill jag säga. Klavan som just nu är faktiskt vår ungefär, jag skulle säga, bästa mittback i Liverpool. Och eh, så ska inte så, så, fallet ska inte vara så utan vi ska ju värva in mycket bättre. Eh, tänk, tänkandet att man ska värva in den fjärde bästa en truppspelare, det är helt fel. Ett annat exempel är Mignolet när Liverpool behövde en ny målvakt. De går ut och värvar en ungefär lika bra, om inte sämre, målvakt i Karius. Och eh, som vi ser nu, han har inte lyckats ta en plats i Liverpool utan Mignolet som fortfarande står mellan stolparna och kritiken finns fortfarande där men Karius är inte tillräckligt bra för att speta honom. Och det är det problemet Liverpool har, de kommer inte vidare, de måste värva någon som är bättre och inte någon som är likvärdig eller lite sämre. Det är det som är problemet. Och det är just det problemet som Liverpool slår hål i nu när de värvar Van Dijk för 837 miljoner. Klart den bästa mittbacken i truppen nu. Kanske till och med Premier Leagues bästa mittback och det visar ju på att Liverpool nu faktiskt vill något. De har ambitioner, något som faktiskt saknats förut. För att sätta det i perspektiv, övergången för Van Dijk kostar lika mycket som Liverpool spenderat på Lovren, Matip, Klavan, Joe Gomes, Daniel Ager, Martin Skertel, Mamadou Sakho, Colo Kolo Touré, Ilori, Kyrgiakos, Coates och Pellegrini tillsammans. Det är ungefär alla mittbackar som spelat i Liverpool de senaste 5-10 åren. Och att Liverpool slagit Trasselsumman för all det där med en spelare är ganska chockerande att de faktiskt inte gjort det tidigare. Att de faktiskt äntligen får in en spelare som är bättre än alla de här spelarna tillsammans. En spelare som har så mycket betydelse för laget. Även om jag som Liverpool-supporter känner att jag vill inte att Liverpool ska gå ut och spendera 837 miljoner kronor på en, en Premier league bitback som inte visat att han är världens bästa vid åldern 26-27. Det är ganska absurt. Jag, jag känner personligen att jag vill inte att min klubb ska gå ut och spendera så mycket, spendera så mycket pengar. Helt plötsligt så blir vi en köpeklubb. Men som marknaden ser ut, ser ut idag och eh, i och med att Liverpool är bestämda på att van Dijk är verkligen den rätta spelaren så kan jag köpa övergången. Eh, I och med att Liverpool faktiskt inte har varit i närheten av att vara Englands bästa lag på så otroligt länge eh, så kan jag köpa övergången. Eh, jag gillar ambitionen, jag gillar satsningen. Och jag gillar framförallt modet i övergången, att man vågar göra den här övergången. Och jag tror att det kommer bli bra. Jag är hoppfull om att det kommer bli bra, men vi vet inte. Vad tror ni? Kommer Van Dijk bli värd pengarna? Ni får gärna rösta, nu har jag babblat på, men ni får gärna lämna en kommentar vad ni tycker. Jag, jag tycker framförallt också att pengarna är alldeles för mycket, men jag tycker att han på något sätt är värd pengarna. I åren kommer han bli värd pengarna, om Liverpool vinner troféer. Vad tycker ni? Ni kan rösta här uppe. Är Van Dijk värd 837 miljoner kronor? Ja eller nej? Så får ni gärna motivera med en kommentar nere i kommentarsfältet, kommentarsfältet. Och så prenumerera för mer videos på Fotbollssnack. Så vill jag även nämna vår Instagram som ni kan gå och följa på att underscore. Ni får gärna gå och följa där vi lägger ut dagliga transfernyheter. Jag lovar att ni kommer inte bli missnöjda om ni börjar följa. Så gå in på Instagram, börja följa att underscore så blir ni inte missnöjda. Så vill jag gärna påminna er om att gilla videon om ni tyckte om den och som sagt prenumerera för mer videos så ses vi i nästa video. It's a